Tjena, tjena. Ja, det här är efter Ivy i valsen och allting om ni undrar. Därför har jag samma kläder. Så nu ska jag försöka gaska upp mig lite med några nya fina evolves. Jag ska vara väldigt många Pokémon på det här avsnittet. Först vill jag bara notera här att jag har äntligen fått 1000 Pidgey Candy. Så de ska ju evolva. Förhoppningsvis när det kommer ett event där man får dubbel XP. Så vi kör på direkten. Alltså nu poppar vi lackägg. För nu ska jag evolva en del. Men inga pidgeys. Går vi faktiskt inte på det jätteroliga på direkten. Jag tror jag har 17 Tom to Pikachus. Kör på direkten här. Såg ni? 554 år va? Kör vi upp till Nidoqueen. Den har väldigt bra IV och den är väldigt hög. Här kanske hade varit. Ja nej, det har ju förändrats så det. Men den kommer förhoppningsvis höjas. 900. Nu ryker 100. Det innebär att jag har 400 kvar. Och vi hoppas väl på Poison Jab Earthquake förhoppningsvis, eller hur? Och jag har jättemånga Pokémon, men jag tror att hon får skära av några, men det är några av samma så det. Ni kommer inte missa någonting. Och kom igen, mer tur än vi hade förut. Bite Stone Edge. Inte jättebra. Vi fortsätter med nästa och där kommer det en ny. Ny i Pokédexen 432. Första gången jag valde den var faktiskt 92 IV, så det är liksom, det är bara att köra. Jag vet inte ni om ni hör att det vibrerar inte, jag tror inte, jag hoppas inte det. Varje gång det kommer upp en ny Pokémon vid nearby så vibrerar den liksom. Så det är jättestörande för mig. Hoppas inte ni hör det. Oh, Ninetales. 1200 kanske. Ember Fireblast. Alla eld-Pokémon, Ember Fireblast. Ember Heatwave. Nej. Vi fortsätter lite neråt. Vi ska ha en. Här blir min första Diglett. Kolla. 96% IV. 15, 15, 13. Vad kan man göra? Vad vill man ha med den då? Jag har faktiskt ingen aning. Dig. Earthquake. Kan lära sig Earthquake. I så fall vill jag ha Dig. Och Mudshot eller? Eller Mudslap. Det här blir också ny i Pokédexen. Det är fin Pokémon. Dock inte så bra i Pokémon Go. Earthquake, ja, Sucker Punch Earthquake. Det var ju, ja, Earthquake var jag nöjd med. Första har vi där. Trevligt, trevligt. Nu, den här är jag väldigt spänd över. Min första, faktiskt min lägsta, men första. 89% IV och det var fint i attack och jag har 333 candy. Så jag tänker det är dags för min första Arcanine. Och vad vill man ha här då? Då tänker ni, ja, Ember Fireblast för en eldtyp. Nej, man vill ha Firefang Fireblast. Kan jag få det? Har jag haft någon tur hittills? Nej. Så nu vänder det. Ny Pokédexen. Boom. Var jag nu 132 eller? Bite Fireblast. Det är okej, okay, det är okej. Okay. Det är ändå min första Arcanine så jag har mer att gå efter. Nu kommer det en. Här 84% IV som vi nyligen har fångat. Och boom. Ödslingen tid. Har 752 va? Grymt hög och jag har candy så det räcker att bli över. Utvecklingen förut som fick, vad fick den? Acid Leaf Blade tror jag. Det vill jag inte ha. Razor Leaf Solar Beam och förhoppningsvis blir den här 1000, jag vet inte, 700? Svårt att säga, men jag hoppas på det. Jag tänker, jag är lite rädd över att inte att jag kommer göra filma för långt. Så att att mitt minne tar slut, så det hoppas jag inte. Men om jag gör det så får jag göra två delar, men. Rizzly Sludge Bomb! Grymt hög som du ser. Sludge Bomb är, ja det är fortfarande en bra attack, det är bra mot gräs. Mot gräs-Pokémon. Så. Ja, det är fint så alltså. Och nu kör vi dig. Ni ser, ni får kolla. Boom, det går snabbt. 96% IV. Grym.
Det här med vill ha acid hydropump. Men det är nice att ha, man kan få blizzard också med den, så det är... Den här har fått en buff, så den har höjts. Victor Bell har ju sänkts. Så nu hoppas vi kommer igen. Acid hydropump. Schysst. Då nu är det spännande här. Nu kör vi Geodude. Vi börjar faktiskt med den lägsta. Här kommer vi göra två för er, bara för att... Det här är också ny. Jag har inte ens Graveler. Förstår ni? Det är väl 33 inte av Graveler, så seger jag liksom. Så kommer den här nya Pokédex som kommer nu. Boom! Notera att den håller två armar under, som man inte... Ser ni? Så hade vi en diskussion om den har två eller fyra. Men... Den har faktiskt fyra. Då har den här ju det bästa i vet. Därför utvecklar jag den. Och sen har jag en jättehög. Om man vill ha... Jag kommer inte ihåg om man läser Rockfrog längre. Annars vill man ha väl Mud... Mud Slap eller Mud Shot. Man vill ha Earthquake. Stone Edge är också bra. I Pokédexen här är fina. Men en favorit Pokémon. Jag spelar förut. Mud Slap Earthquake. Grymt. Jag tror det kan vara bästa. Och du har bra IV. Men ingen tid att spela. Vi kör nästa. Ni ser jag har... 310 candy nu kvar, så jag kommer ha 210 candy när jag är klar, så jag kan fortfarande involva ytterligare en till. Bästa, åh oh, skönt. Dock inte sten, jättebra i det här spelet, men ja, tyst. Gnäll inte. Och den här kommer bli en beast, som vissa brukar säga. Ett monster, kommer bli stor och stark. Förhoppningsvis kan det bli min första 2000 nu som jag evolvar. Ingen av mina givet blev över 2000, eller hur? Kan den nå 2000? Knappt. 1900, 1000. 2094. Man släpper Earthquake igen. Det ska vara bästa. Man släpper Earthquake. Jag vet inte om den kan läsa Rockfro. Frågan om den fick... Fin över 2000. Man släpper. Jag vet inte om det är bästa. Jag blir osäker. Men. Grymt. Grymt nöjd ändå alltså. Jag får kolla upp det. Men det är över 2000. Oj, oj. På nytta. Min högsta på nytta jag har. Varför inte? Varför inte liksom? Hej. Ember Fireblast. Nu går det bra här, nu får vi de bästa. Slowpoke sparar vi. Till vad då liksom, vadå? Till Slowking. 901, sjukt hög. Jättebra IV hade den. Här ska jag evolva tre, men jag tror inte det är så intressant att se tre sådana här. Så jag, ni får se en. Kan den här bli över 2000? Då får vi se. Boom. Nej, inte den här heten. Attacker. Bästa defensiva tror jag kanske. Ska vi köra en seal? Det är frågan vilken ska vi köra. Vi kör en höga. Jag har så mycket candy. Så det är lugnt. Sen så kommer det faktiskt en shelter. Så det ser jag fram emot. Den har fått en buff. Och sealen har blivit sänkt. Så det är lite segt. Vad säger du då? Vad säger du? Propset Blizzard. Tack för det. Det är bästa attackerna. Men jag ser hellre att du får Propset Blizzard. Kjellre 729 och du är, jag tror det är really strong. Så det är näst bästa i vet liksom. Så det är klart godkänt. Vad kan det bli? Jag måste kolla upp om golem där. Så det är sjukt spännande på den. Frostbite Blizzard. Nice. Nästan 2000. Tack, den där kommer kunna jag ta ner många Dragonites med. Nu kör vi faktiskt. Vi kör min högsta Ghastly. Fick jag utveckla den? Ja, det fick jag. 900 candy, så det är gott. Det här blev 2000 hoppas jag. Och jag vill ha Shadow Ball.
Shadowball vill jag ha. Hunter. Där har jag fått en otrolig höjning. Som ni ser, 1400 nästan där. Och kan det bli högre? 1000, 2200 eller? Nej, jag tror inte det. Efter den här så kommer den som har fått ännu högre höjning. Gengar. Vad sa vi för attacker? Shadow Claw, Shadow Ball, vad jag hoppas på. Jag tror det. Ja, det här är fortfarande bra. Det är fortfarande bra. 2104. Det är inget att gnälla på. Har vi mina Gengars? Drowsy? Nej, det vill ni inte se. Kör vi Crab och jag vill utveckla... Kör min. Den här är bäst IV. Så då kör vi den. Ni skiljer bara, var det, 10 emellan där va? Det här blir över 2000. Nästan 100% på det. Jag har... Ja, jag har sköna. I Vols. Det är mycket möjligt att jag kommer få min nya bästa under det här avsnittet. 2100, uff, alltså det är sjukt högt. Kör vi dig, Voltorb. Och Kingler igen, nej. Den är inte bra någonstans tyvärr, alltså det är jättetråkigt. Jättetråkigt, jag är fortfarande i Golem, är det... Eller inte Golem, Golem. Är det bästa attackerna? Eller inte? Det är... Här är sak samma, Tackle Hyperbeam, det är trevliga attacker. Nu ska vi se. Jag vill utveckla. Nu vill jag utveckla. 702. Dig vill jag utveckla. Och den här har faktiskt blivit buffad. Den har höjts. Watergun Hydro Pump. Som inte min Vaporeon fick. Ja, det här är del av spelet. Man kan inte bestämma. Det är ändå... Men tråkigt att man inte har turen på sin sida. Och Tackle Power Jam. Helt... Ja, dåligt. Nu börjar vi komma till lite... Spara de bästa till sist. Nu tar vi min... Den här. Det har ju strax nu. 250 Candy. Och du har 87% i IV. 13 ifrån. Perfekt. Så det... Vad vill du ha här då? Är det någon som kan? Sen Headbutt och Solar Beam. Confusion Solar Beam är också bra. Så det mesta är bra med det här, men... Ny Pokédexen. Allt är viktigt. Efter det här, nu är det två Pokémon kvar. Confusion Solar Beam, det är... Ingenting att gnälla på. Bästa defensiva. Nu tar vi faktiskt... Nu tar vi denna. Den här är otroligt hög. Otroligt bra IV. Och där smäller det. Det här kanske blir 1800. Och jag vill ha, jag tror det är Thundershock och Thunder, inte Spark. Inte Discharge, inte Discharge, snälla. Snälla. Brick Break. Tack bästa IV där och jag fick en liten julhatt på den, julmössa. Och du fick Brick Break. Hej då. Jag har i alla fall dig med julmössan. Men nu då? Kan turen vända? Här har vi den. 87% IV, 15 i attack. 50 candy. Och denna Rhyhorn kommer bli en Rhydon och troligtvis bli min högsta. Jag kan förvänta mig 2600 kanske. Om vi hoppas jag är rätt ute. Hoppas jag är rätt ute. 2600 och Rock Smash Megahorn. Vad tror ni om de attackerna? Nej. Det är väl de sämsta attackerna för den här. Men det är min högsta med de sämsta attackerna. Tycker jag alltså. Megahorn är bra mot gräs och Rock Smash är bra mot lite Snorlax, men nej. Ni kan överraska gymmen. Dock har jag ju en här. Perfekt. Nu är han lite skadad. Men Mudslip Stoners är jättebra attacker för den och den ni ser ju vet. Men min nya högsta.
Nu kommer ni inte få höra mig säga med champ hela tiden. Så ser toppen ut nu. Där kommer Joltian upp också. Golem är där uppe. Frågan om det är bästa attackerna för han. Jag kollar upp det. Ser ni här? Rocktypen har jag fått medalj i det. Underbart. Jag har nyligen också fått i Fire. Så nu börjar det. Nu har jag fått i Fire. Rock. Underbart. Men nu ska jag kolla upp här på 30 000 där XP. Nice. Okej, nu har jag kollat lite här på Golem här. Och en sida säger här att man släpper Stone Edge i det bästa offensiva. Alltså att attackera med. Mudslap alltså. Så Mudslap är det bästa. Men Earthquake säger inte den här sidan. Men den säger att Mudslap Earthquake är bästa defensiva. Men här är min som jag kollar på IV. Om ni har sett den videon. Då kan jag bara skriva här. Skriva ett G bara. Så får vi upp. Där. Golem. Och så bara räknar vi ut här. Vi behöver bara se. För längst ner står det. Här står det Mudslap Earthquake. Mudslap Earthquake. Båda för offensiv och defensiv. Så jag fick. Svårt att säga. Jag får väl kolla upp ytterligare lite mer. Men det här är fortfarande en av de bästa attackerna. Så det vi tar med från den här videon. Är att jag har fått en ny bästa. Med sämsta attacken enligt mitt eget tycke. Och Golem. Med ja, grymma attacker. Väldigt nöjd. Bläddrar vi vidare. Nu ska vi se bara lite snabbt här. Där har vi min Vaporeon som jag blev väldigt missnöjd med. Victor Bellen, ja. Jag blev väl inte nöjd egentligen med någon faktiskt. Det låter ju väldigt tråkigt. Men jag är väldigt noga. Och den här är fortfarande helt okej. Okay. Fortfarande helt okej. Okay. Men Golemen här. Och var har vi den andra Golemen? Det blev 1600 någonting där. Då är ännu bättre IV. Så den kan jag på en högre. Man släpper Earthquake. Så ja, jag kommer göra en video sen när jag power upp allting. Och sen här blev jag väl också väldigt nöjd. Det här är bästa defensiva. Så det är, man lägger in dem på gym för att ha kvar dem på gym på länge. Och sen attackerar jag också självfallet. Men. Så det här, möjligtvis jag power upp den eller letar efter en med ännu bättre IV. Och julpikachu, eller julpikachu som blir Raichu. Med Spark Brick Break. Nej, nej. Synd, synd. Jag håller på att spara på ägg. 5-10 km ägg. Någon rolig Pokémon här. Lapras! Skoja. Nu ska vi se hur mycket jag har gått. Jag har 9 minuter kvar. Jag får väl evolva lite. Ja, jag är mer än halvvägs för att gå upp till 34. Jag hoppas allting har kommit med nu. Så hoppas ni gillar evolvsvideorna. Ni har fått se väldigt många evolvs. Och jag hoppas ni är nöjda med några. Det är många som vill att jag ska evolva alla starter och sådär. Men jag väntar med dem. Jag kommer göra så jag kan utveckla alla. Alla samtidigt. Ni har bra IV på dem och allting. Så det var allt för detta avsnitt. Likea gärna så jag vet att ni gillar den här videon. Så jag vet att jag kan göra mer. Kommentera vad ni tyckte om videon och vad ni tyckte blev min bästa. Jag tyckte Golem helt klart för mig alltså. Och prenumerera. Ni som inte är prenumeranter, gå in på min sida johanspok.go och prenumerera. Jag ska försöka komma upp till 100 prenumeranter. Det skulle vara helt underbart. Vi är på 69 prenumeranter så vi har långt kvar men... Jag är fortfarande sjukt stolt över att ha 69 prenumeranter. Men vi ses i nästa avsnitt. Och tryck på ett annat avsnitt här. Så ser ni om ni tycker om det. Ha det så bra. Och trevlig helg. Hej hej.